Lyssna inte på den här inspelningen om du kör bil eller hanterar andra maskiner. Sätt dig eller lägg dig ner bekvämt. Se till att du kommer få vara ensam en liten stund. Och sätt mobilen i ett läge där den inte kommer störa dig. Och bara slappna av. Och jag ska be dig, om du inte redan har gjort det, och sluta ögonen. Och öronen hör min röst. Och det innebär att ditt undermedvetna sinne hör min röst. Så det enda du behöver göra, det är att bara slappna av och fortsätta låta öronen höra min röst. Och det är allt som krävs av dig. Det finns ingenting som du kan göra eller tänka eller känna som kan förstöra eller förminska effekten av hypnosen. Du behöver inte ens lyssna på mig och du behöver inte följa mina instruktioner. Så skulle du lägga märke till att tanken har vandrat iväg, så vet bara att dina öron har fortsatt att höra min röst, vilket innebär att det undermedvetna har hört min röst. Så just nu så är det ingen som kräver någonting av dig. Ingen som förväntar sig någonting annat än att du ska ha det lugnt och skönt. Precis så. Det spelar ingen roll hur du ligger eller sitter. Du kan ligga på mage, på rygg, på sidan. Men det spelar ingen roll. Du kan hosta, harkla dig. Nysa om du skulle behöva det. Du kan inte göra fel, med andra ord. Så bara tillåt dig själv att släppa på det här inre trycket. Och bara fortsätt att lyssna på min röst. Om en liten stund så kommer jag att säga ordet sov 4 gånger. Och för 4:e gången jag säger ordet sov, så vill jag att du bara låter alla dina muskler sjunka och slappna av helt. Precis som om du faller in i en mycket djup, avkopplande sömn. Så du håller dig bara i den här avslappnade och bekväma positionen. Du lyssnar på ljudet av min röst. Och du lyssnar medan jag säger ordet sov 4 gånger. För 4:e gången jag säger ordet sov vill jag att du bara låter alla muskler sjunka, släppa helt. Som om du faller in i en mycket djup, avkopplande sömn. Sov. Bara låt musklerna börja slappna av. Och känn hur du blir mer och mer avslappnad. Sov. Låt kroppen bli tyngre. Tillåt kroppen att sjunka ner ännu mer i underlaget. Slappna av. Ännu mer. Låt dina muskler släppa taget. Sov. Låt dina muskler slappna. Släppa ännu mer. Mer och mer bekvämt. Tänk dig att du börjar glida in i en mycket djup, uppfriskande sömn. Nervsystemet sömn. Bara släpp taget. Sov. Det är okej. Fortsätt och bara gradvis slappna av. Håll ögonen stängda. Och föreställ dig att du driver in i den här vackra, djupa, avkopplande sömnen. Som jag just har nämnt. Håll ögonen stängda. Och föreställ dig ett mörker. Ett mycket varmt och mycket
välkomnande mörker. Ett sånt där mörker som man välkomnar och längtar efter när man är riktigt trött och behöver sova. Ett sånt där mörker, ett sånt där vackert mörker, varmt och välkomnande som man vill ha när man ska sova på natten. Och det här omger dig på alla sidor. Föreställ dig i det här mörkret en liten, liten ljusprick. Tänk dig bara i mörkret att du ser en liten, liten ljusprick, en vit ljusprick. Jag vill att du föreställer dig med ögonen stängda. Jag vill att du ska föreställa dig att du har fått din blick riktad mot den här lilla, lilla pricken med vitt ljus. Och bara slappna av. Släpp taget. Fortsätt att lyssna på min röst. Håll din blick precis fäst bakom dina stängda ögonlock. På den där lilla, lilla pricken med vitt ljus. Och fortsätt att slappna av. För om ett ögonblick så kommer jag räkna från 10 och hela vägen ner till 0. När jag räknar ner från 10 ner till 0 vill jag att du ska tänka på det här som en nedgång i en lugn tystnad. Så jag vill att du ska tänka på varje nummer som ett steg och varje nummer som ett steg djupare ner. Så att när jag räknar från 10 hela vägen ner till 0 så kommer du vara helt nere i ett lugn. Du kommer ha gått ner i en trappa av lugn. En lugn och fridfull känsla där du bara inte har något att göra förutom att koppla av. Så fortsätt att lyssna på min röst. Håll ögonen stängda och slappna av. Och lyssna nu medan jag räknar från 10 hela vägen ner till 0. 10. Slappna av mer. Släpp taget. 9. Gå djupare. Slappna av ännu mer. 8. Koppla av. En bra känsla sprider sig i kroppen. 7. Lugnare. Tystare. Mer stilla. 6. Djupare. Och djupare. Mer avslappnad. 5. Lugnare. Tystare. Ännu tystare på insidan. 4. Slappna av. Ännu mer. Och ännu mer. En bra känsla. 3. Djupare. Och djupare. Nästan hela vägen ner. 2. Snart helt avslappnad. 1. Hela vägen ner. Sista steget ner i lugn. Det är bra. Nu är du helt avslappnad. Fortsätt att lyssna på min röst. Fortsätt att föreställa dig det här mörkret runt omkring dig. Fortsätt att föreställa dig att runt omkring dig så är ett väldigt varmt, mycket välkomnande mörker. Fortsätt att föreställa dig den där lilla pricken av vitt ljus för ditt sinnes öga. Föreställ dig den här pricken som en stjärna, som en privat egen liten stjärna, som en privat egen värld, miljontals mil från den här världen. Föreställ dig att du tittar upp på en liten, liten stjärna på natten. Och när du tittar upp på den stjärnan slappnar du av. Slappnar du av bara ännu mer. Koncentrera dig en liten stund på toppen av ditt eget huvud.
Tänk ett ögonblick på hårbotten, och när du tänker på hårbotten så slappna av i hårbotten. Släpp taget om all spänning. Tänk en stund på din panna. Och när du tänker på din panna så slappnar du av i pannan. Bara släpper taget. Tänk nu på dina ansiktsdrag. Ansiktet. Koncentrera dig tillfälligt på ansiktet. Och när du koncentrerar dig på ansiktet slappnar du av i ansiktet. Försiktigt. Släpper alla spänningar. Nu känns det bra, så du slappnar av ännu mer. Koncentrera dig på nacken och axlarna. Och när du koncentrerar dig på nacken och axlarna så släpper du taget om dem. Låt dem få sjunka. Låt nacken bli slapp. Tänk på armarna. Tänk på dina armar, armbågar, underarmar, handleder. Tänk hela vägen ner till händerna och fingrarna. Tummen. Och när du tänker på varje del så släpper du taget och låter den få slappna av. Musklerna blir slappa och lätta. Koncentrera dig lite grann på din andning. Och när du andas in, tänk på lugn som kommer in i dig. När du andas ut, så tänk på spänning som lämnar dig. Och det känns bra. Koncentrera dig på andningen. Och när du andas in, tänk på lugn som går in i kroppen. Och när du andas ut, tänk på spänning som lämnar kroppen. Och det känns bra. Så bara fortsätt att slappna av. Koncentrera dig lite grann på bröstkorgen. Låt bröstkorgen få slappna av. Koncentrera dig på din mage. Alla muskler och organ i magen. Och låt dem bli alldeles slappa. Sjunka ihop. Tänk nu lite grann på din rygg, din ryggrad och alla ryggmuskler. Och låt dem alla släppa. Låt dem alla slappna av. Tänk nu på din midja, dina höfter. Tänk på dina lårmuskler. Och låt dem slappna av. Släpp alla spänningar. Koncentrera dig på knäna. Hela vägen ner till skenbenen. Vaderna. Fortsätt hela vägen ner. Till fotlederna, fötterna. Och tårna. Och bara släpp alla spänningar. Snart kommer du upptäcka att du bara kommer glida in i ett mycket djupt och mycket avkopplande tillstånd som vi kallar sömn. När du sover fortsätter du att höra ljudet av min röst. Och jag kommer kunna berätta exakt hur du kommer känna dig när du är vaken
så håll dig avslappnad. Håll ögonen stängda. Och det finns inte någonting som en hypnoskänsla. Men det finns en känsla av lugn. Det finns en känsla av tystnad och stillhet inuti. Och du kommer upptäcka att efter du har upplevt den här känslan kommer du fortsätta dig och känna dig lugn mycket länge efteråt. Det är en bra känsla. En känsla av inre lugn. En känsla av att vara avslappnad på insidan. Jag vet att du har haft problem med att sova djupt ett tag nu. Och anledningen är att ditt undermedvetna sinne är i beskyddarläge. Och det betyder att medan du sover så är hälften av ditt sinne avslappnat. Precis som det borde vara. Men den andra sidan lyssnar. Kanske efter en inkräktare. Ett barn. Eller någon annan händelse som skulle hända på natten. Men det har inte alltid varit så här i det förflutna. I det förflutna så har du haft någon som har sett efter dig på natten. Vare sig det var dina föräldrar eller din partner som sov bredvid dig. Eller om det var en hund eller en katt. Så skulle de ha väckt dig om du skulle behövas. Och nu, av någon anledning, så känns det som att det här skyddet är borta. Så för att kompensera så håller ditt undermedvetna vakt och känner att det behöver stanna uppe och skydda dig. Hur som helst så kan jag berätta för dig att det inte finns någon anledning för ditt undermedvetna sinne att vara så alert. För det finns någon annan som vakar över dig och skyddar dig under natten. Och det är din skyddsängel. Och det spelar ingen roll om du kanske inte tror på det här med skyddsänglar. För ditt undermedvetna sinne kan använda det här som en symbol, som en metafor, som en suggestion som tillåter dig att känna dig trygg. Den här ängeln är i alla fall någon som älskar dig väldigt, väldigt mycket. Kanske en av de här människorna som brukade skydda dig under natten, men som kanske har lämnat oss. Jag är säker på att du har en idé om vem det skulle kunna vara. Men det spelar egentligen ingen roll. För att du kan inte se din skyddsängel. Bara känna närvaron som en fantastiskt varm känsla i ditt hjärta. Allt medan du sover. Och jag ska visa dig hur du kan märka att din skyddsängel vakar över dig. Först och främst så slappna av i kroppen mer och mer. Och precis som tidigare så tänk bara på att slappna av i varje del av dig. Tårna, fötterna, fotlederna, benen, midjan, höfterna, bröstkorgen, axlarna, ryggen, armarna, händerna, halsen,
och alla ansiktsmuskler. Och när du har släppt taget än en gång, ännu mer om varje del av dig, så föreställ dig bara att du är på toppen utav en fantastiskt vacker trappa som leder ner till en speciell plats. Och känn hur du blir mer och mer avslappnad, sömnigare, tyngre, lugnare. Räkna ner dig själv ner från trappen. Och jag kommer räkna med dig från 10 hela vägen ner till 0. När du kommer till 0 så är du nere. 10. 9. 8. Mer och mer avslappnad. 7. 6. Halvvägs ner för trappen. 5. 4. 3. 2. Nästan nere. 1. Och 0. Så låt trappan och världen bara blekna på ett behagligt sätt. Liksom lösas upp. Och låt ditt sinne slappna av. Allt eftersom du går till ditt speciella, privata ställe. Det skulle kunna vara en tropisk strand. En fridfull trädgård. Eller kanske så tittar du på en vacker solnedgång. Bara låt sinnet få vandra. Vart än vill vandra. Till ditt speciella, privata ställe. Och allt eftersom ditt sinne flyter, driver, svävar in i en varm, bekväm känsla, så känner du dig säker och trygg, bekväm, avslappnad och lycklig. Bara gå dit ditt sinne för dig. Driv, sväva, flyt. Känner dig tröttare, sömnigare, mer avslappnad, mer bekväm. Och du kanske kan lägga märke till alla möjliga, olika, vaga tankar och idéer och känslor som kommer in i ditt medvetande innan de bara flyter iväg in och ut. Flyter, svävar in och ut ur ditt medvetande. Tills allt eftersom tiden går, de där tankarna och idéerna blir mer och mer dimmiga, vaga, suddiga, mer och mer dimmiga, mer och mer vaga, längre bort. Och det känns som att du hör mindre och mindre klart. Och min röst känns som att den kommer långt bort ifrån. Kanske kommer det verka som att min röst blir mer avlägsen. Och du verkar höra min röst mindre och mindre. Tills du om en liten stund finner dig själv långsamt och bekvämt driva iväg, flyta iväg, sväva iväg långsamt och bekvämt in i en bekväm sömn inom dig. Och du kan driva helt och fullt ner i en sund, naturlig sömn. Och du kommer för en kort stund, efter en kort stund, så kommer du höra min röst
och när du hör min röst, så kan du komma ut ur sömnen och återvända till det här bekväma hypnostillståndet en kort stund. Och allt eftersom du drömmer om goda minnen och dina nära och kära, så börjar fantastiska känslor att sprida sig och växa inom dig. Väller upp i ditt hjärta, flödar över med kärlek, sänder en fantastisk avslappnad känsla genom hela kroppen. Och den här känslan blir tjockare, varmare. Och plötsligt så inser du en sak. Du inser att du är inte den enda som känner den här kärleken. Utan ute där någonstans, och kanske också på andra sidan, som vi brukar säga, så finns det någon som älskar dig precis så mycket som du älskar dem. Och de kan se på dig, se efter dig, ta hand om dig på deras speciella sätt. Och det här får dig att känna dig trygg och avslappnad, bekväm, så du driver djupare och djupare in i ett fantastiskt tillstånd av sömn. Så bara ta en liten stund och njut av den här känslan. Jättebra. Och från den här stunden och framåt så kan du driva, flyta, sväva in i sömn när helst du önskar. Du kommer driva, sväva, flyta in i den här hypnotiska vilan när helst du är redo för sömn. Och sen gå till din egna speciella plats där du kan känna kärleken från din skyddsängel som skyddar dig hela natten och som tillåter dig att driva, flyta, sväva lätt och naturligt in i en bekväm, djup sömn. Du kan sova så länge som du behöver. Och om du vid något tillfälle skulle vakna på natten, så kommer du att kunna somna om och återgå till din naturliga sömn genom att återvända till det här bekväma tillståndet av hypnotisk vila. Och de här suggestionerna bäddas in, planteras i ditt undermedvetna sinne och växer sig starkare och starkare dag för dag. Starkare dag för dag, starkare timme för timme, starkare minut för minut. Om en liten stund så kommer jag räkna från 1 till 5. Och vill du, kan du låta det här tillståndet gå över i sömn. Och då kommer inte du påverkas av den här uppräkningen. Men om du skulle vilja vakna och vara helt tillbaka,
så kommer du att göra det med vackra, lugna, fridfulla känslor och tankar som flödar genom kroppen. Det kommer du känna även om du inte följer med i uppräkningen. Så då börjar vi. 1, 2, 3, 4 och 5. Välkommen. Tack för den här gången. Hej då.